Idag är vi i Boliden och här ska vi snart få lära oss mer om hur de jobbar med elektrifiering och automation av sin tunga maskinpark. Men först, Maria Sunér Flemming. Jag tror att vi kommer behöva ha planerbar elproduktion även i framtiden. När gruvorna började utvecklas så fanns det kanske inte el framdragen till där gruvorna fanns. Men successivt har man ju elektrifierat gruvverksamheten. Och det medför ju att man kan jobba effektivare och man kan också producera malm utan att generera några koldioxidutsläpp. Hittills har man använt väldigt mycket diesel till exempel när man kör fordon och idag så jobbar man stenhårt för att elektrifiera alla arbetsmaskiner i gruvnäringen. Och det kan ju vara olika typer av elproduktion som behövs i ett sådant system. Men man behöver både det som man kan planera och reglera och sen kan man också komplettera med sånt som är mer väderberoende i systemet. Den viktigaste förutsättningen är ju att vi är långsiktigt konkurrenskraftiga så att vi klarar av att göra de här investeringarna som behövs för att bli fossilfria. Och en av de viktiga komponenterna är ju givetvis en trygg och stabil elförsörjning där det också då blir ett rimligt pris för industrin så att vi kan våga satsa på att göra den här omställningen framåt. Det ska vara leveranssäkert, det ska vara kostnadseffektivt och det ska vara klimatneutralt. Det är de tre viktigaste utgångspunkterna. Vad är det bästa med ditt jobb tycker du? Det bästa med mitt jobb är väl att jag får elektrifiera världens största landgående maskiner och dessutom får betalt för det. Wow! Om jag ska vara helt ärlig, det är helt fantastiskt det här du kan göra på fritiden. Hur jobbar ni med automation här? Jag tycker det låter spännande. Du skulle fråga varför. Skulle jag fråga varför? Ja. Berätta lite mer om varför ni jobbar med automation. Varför vi fokuserar så mycket på automation, det är väl framförallt en arbetsmiljöaspekt skulle jag säga. Vi fokuserar hårdast på att automatisera de arbetsmoment i gruvorna som är mest riskfyllda. Kan du berätta för mig om de största fördelarna som ni ser för Bolidens räkning med elektrifieringen? Primärt handlar det om CO2 och att minska våra CO2-utsläpp. Diesel är idag den största utsläppskällan av CO2 i vår verksamhet. Men sen finns det en rad andra positiva följdeffekter som ökad produktivitet, förbättrad arbetsmiljö och dylikt. Och vi minskar ju även våra kostnader. Och det svenska elsystemet, så som det ser ut idag, hur funkar det för er? Är det tillräckligt bra eller kan ni se några förbättringar som behövs? Eftersom större delen av vår verksamhet ligger i norra Sverige där man har starka nät och mycket vattenkraft så har vi idag goda förutsättningar skulle jag säga. Så att om vi bara kan säkerställa att vi har en elkapacitet på liknande nivåer så kommer det här definitivt att gå. Om man ser utmaningarna framåt mot 2045 när industrin ska vara klimatneutral och liksom längre fram, hur jobbar Boliden med det? Där arbetar vi väldigt strategiskt med energiprogrammet och att försöka uppnå maximal miljönytta men ändå trygga vår verksamhet. Och idag så ser vi väl att det är fullt realistiskt att vi ska kunna bli fossilfria i våra gruvor 2045. Idag har vi fått vara hos Boliden och lära oss en massa om hur man jobbar i tung svensk basindustri, hur gruvindustrin jobbar med omställningen. Det har varit jättespännande och det känns bra att se att vi faktiskt är så långt framme som vi är.